Ora. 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 Cal. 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 Kärlek. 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 Nacke. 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 Tacka. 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 Häftigt. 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 Ganska. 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 Flytta. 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 Blåsigt. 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 Lära. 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 Öra. Öra. Kall. Kall. Kärlek. Kärlek. Nacke. Nacke. Tacka. Tacka. Häftigt. Häftigt. Ganska. Ganska. Flytta. Flytta. Blåsigt. Blåsigt. Lära. Lära. Prova. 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 Fröken. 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 Göra. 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 Hund. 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 Hund.
Blåsa. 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 Frukost. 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 Sjuksköterska. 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 Skratt. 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 Alltid. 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 Ben. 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 Prova. Prova. Fröken. Fröken. Göra. Göra. Hund. Hund. Blåsa. Blåsa. Frukost. Frukost. Sjuksköterska. Sjuksköterska. Skratt. Skratt. Alltid. Alltid. Ben. Ben. Sova. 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 Små. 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 Lycklig. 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 Kläder. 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 Ge. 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 Ful. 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 Hitta. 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 Sätta. Sätta. Sätta.
sätta, dansa, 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 skön, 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 skön. Sova, sova, små, små, lycklig, lycklig, kläder, kläder. Ge. Ge. Ful. Ful. Hitta. Hitta. Sätta. Sätta. Dansa. Dansa. Skön. Skön. Ringa. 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 Peppar, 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 plocka, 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 plocka. Cykel, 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 flyga, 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 flyga. Baka, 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 slips, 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 slips. Dö, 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 ris, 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 ris. Ring upp. Ring upp. Ring upp. Ring upp. Ringa. Ringa. Peppar. Peppar. Plocka. Plocka.
cykel, cykel, flyga, flyga, baka, baka, slips, slips. Dö. Dö. Ris. Ris. Ring upp. Ring upp. Njut av. Njut av. Njut av. Njut av. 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 Dun. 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 Bröst. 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 Sluta. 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 Skicka. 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 Resten. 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 Byxor. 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 Ung. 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 Tjock. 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 Njut av. Njut av. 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 Dun. Dun. Bröst. Bröst. Sluta. Sluta. Skicka. Skicka. Resten. Resten. Byxor. Byxor. Ung. Ung. Tjock. Tjock. Grå.
Gråa. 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 Groda. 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 Strumpor. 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 Steka. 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 Koka upp. Koka upp. Koka upp. Koka upp. Ha. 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 Billig. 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 Studie. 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 Väder. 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 Så. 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 Gråa. Gråa. Groda. Groda. Strumpor. Strumpor. Steka. Steka. Koka upp. Koka upp. Ha. Ha. Billig. Billig. Studie. Studie. Väder. Väder. Så. Så. Stå. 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 Börja. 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 Tvätta. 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 Tumme. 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 Tumme.
Fånga. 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 Spela. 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 Tror. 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 Svart. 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 Måla. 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 Tandläkare. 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 Stå. Stå. Börja. Börja. Tvätta. Tvätta. Tumme. Tumme. Sjunga. Sjunga. Spela. Spela. Tror. Tror. Svart. Svart. Måla. Måla. Tandläkare. Tandläkare. Svår. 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 Runt. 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 Lilla. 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 Stänga. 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 Godis. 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 Säker. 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 Gaffel. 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 Tallrik. Tallrik. Tallrik.
Tallrik. Lejon. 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 Leva. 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 Svår. Svår. Runt. Runt. Lilla. Lilla. Stänga. Stänga. Godis. Godis. Säker. Säker. Gaffel. Gaffel. Tallrik. Tallrik. Lejon. Lejon. Leva. Leva. Anlända. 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 Ensam. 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 Dyr. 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 Borsta. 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 Get. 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 Fylla. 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 Svag. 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 Punkt. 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 Mormor. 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 Säga. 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 Anlända. Anlända. Ensam. Ensam. Dyr. Dyr.
Borsta. Borsta. Get. Get. Fylla. Fylla. Svag. Svag. Punkt. Punkt. Mormor. Mormor. Säga. Säga. Förstå. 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 Tvärs över. Tvärs över. Tvärs över. Tvärs över. Vilja. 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 Tå. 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 Post. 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 Gris. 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 Köpa. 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 Skriva. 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 Träffa. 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 Hatt. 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 Förstå. Förstå. Tvärs över. Tvärs över. Vilja. Vilja. Tå. Tå. Post. Post. Gris. Gris. Köpa. Köpa. Skriva. Skriva. Träffa. Träffa. Hatt. Hatt. Gul.
gul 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 elefant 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 sax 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 bakåt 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 stark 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 inbjudan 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 ha kvar ha kvar ha kvar ha kvar lärare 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 söt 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 tillsammans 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 gul gul elefant elefant sax sax bakåt bakåt stark stark inbjudan inbjudan ha kvar. Ha kvar. Lärare. Lärare. Söt. Söt. Tillsammans. Tillsammans. Moster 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 snabb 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 ledsen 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 rena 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 rena
Näsa. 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 Stol. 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 Bröd. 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 Myra. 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 Vänta. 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 Följ. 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 Moster. Moster. Snabb. Snabb. Ledsen. Ledsen. Rena. Rena. Näsa. Näsa. Stol. Stol. Bröd. Bröd. Myra. Myra. Vänta. Vänta. Följ. Följ. Salt. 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 Mjölk. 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 Skrika. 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 Mor. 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 Gå. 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 Lätt. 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 Dryck. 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 Hög. Hög. Hög.
Hög. Färg. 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 Sjuk. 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 Salt. Salt. Mjölk. Mjölk. Skrika. Skrika. Mor. Mor. Gå. Gå. Lätt. Lätt. Dryck. Dryck. Hög. Hög. Färg. Färg. Sjuk. Sjuk. Läsa. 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 Lim. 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 Stanna kvar. Stanna kvar. Stanna kvar. Stanna kvar. Golv. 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 Kort. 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 Både. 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 Nu. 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 Passera. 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 Vår. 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 Långsam. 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 Läsa. Läsa. Lim. Lim. Stanna kvar. Stanna kvar.
golv golv kort kort både både nu nu passera passera vår vår långsam långsam kolla på kolla på kolla på kolla på lyssna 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 blå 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 tillbaka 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 skaffa sig skaffa sig skaffa sig skaffa sig tidigt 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 grön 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 knä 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 torr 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 volleyboll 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 kolla på kolla på lyssna lyssna blå blå tillbaka tillbaka skaffa sig. Skaffa sig. Tidigt. Tidigt. Grön. Grön. Knä. Knä. Torr. Torr. Volleyboll. Volleyboll. Linjal.
Linjal. Linjal. Linjal. Caps. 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 Jacka. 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 Hård. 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 Höger. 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 Tå. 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 Fråga. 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 Promenad. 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 Bakom. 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 Avsluta. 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 Linjal. Linjal. Caps. Caps. Jacka. Jacka. Hård. Hård. Höger. Höger. Tå. Tå. Fråga. Fråga. Promenad. Promenad. Bakom. Bakom. Avsluta. Avsluta. Dålig. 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 Använda sig av. Använda sig av. Använda sig av. Använda sig av. Fotboll. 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 Arbete. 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 Arbete.
Nötkött. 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 Ursäkt. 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 Törstig. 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 Falla. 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 Jobb. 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 Klassrum. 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 Dålig. Dålig. Använda sig av. Använda sig av. Fotboll. Fotboll. Arbete. Arbete. Nötkött. Nötkött. Ursäkt. Ursäkt. Törstig. Törstig. Falla. Falla. Jobb. Jobb. Klassrum. Klassrum. Bära. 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 Skära. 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 Hoppa. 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 Oroa. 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 Kyckling. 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 Känsla. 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 Stor. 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 Kontrollera. Kontrollera. Kontrollera.
Kontrollera. Känna. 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 Dra. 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 Bära. Bära. Skära. Skära. Hoppa. Hoppa. Oroa. Oroa. Kyckling. Kyckling. Känsla. Känsla. Stor. Stor. Kontrollera. Kontrollera. Känna. Känna. Dra. Dra. När. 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 Byta. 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 Ut. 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 Rik. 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 Valp. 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 Springa. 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 Suddgummi. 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 Potatis. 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 Skjorta. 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 Skrivbord. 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 När. När. Byta. Byta. Ut. Ut.
Rik. Rik. Valp. Valp. Springa. Springa. Suddgummi. Suddgummi. Potatis. Potatis. Skjorta. Skjorta. Skrivbord. Skrivbord. Våt. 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 Bok. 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 Socker. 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 Förlåt. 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 Vegetabiliska. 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 Frånvarande. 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 Kör. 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 Bära. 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 Lektion. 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 Väska. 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 Våt. Våt. Bok. Bok. Socker. Socker. Förlåt. Förlåt. Vegetabiliska. Vegetabiliska. Frånvarande. Frånvarande. Kör. Kör. Bära. Bära. Lektion. Lektion. Väska. Väska. Igen.
igen, igen, igen. Anteckningsbok, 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 anteckningsbok. Öppna, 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 öppna. Äta, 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 äta. Tryck, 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 tryck. Gammal, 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 gammal. Sälja, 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 sälja. Arg, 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 arg. Vatten, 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 vatten. Runda, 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 runda. Igen, igen. Anteckningsbok, anteckningsbok. Öppna, öppna. Äta, äta. Tryck, tryck. Gammal, gammal. Sälja, sälja. Arg, arg. Vatten, vatten. Runda, runda. Delfin, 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 delfin. Ansikte, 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 ansikte. Låna, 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 låna. Efter, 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 efter.
Penna. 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 Vän. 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 Öga. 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 Sväng. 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 Familj. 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 Ner. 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 Delfin. Delfin. Ansikte. Ansikte. Låna. Låna. Efter. Efter. Penna. Penna. Vän. Vän. Öga. Öga. Sväng. Sväng. Familj. Familj. Ner. Ner. Känna till. Känna till. Känna till. Känna till. Mat. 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 Kjol. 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 Bra. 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 Närvarande. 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 Behöver. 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 Mellan. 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 Värma. Värma. Värma.
Värma. Läkare. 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 Molning. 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 Känna till. Känna till. Mat. Mat. Kjol. Kjol. Bra. Bra. Närvarande. Närvarande. Behöver. Behöver. Mellan. Mellan. Värma. Värma. Läkare. Läkare. Molning. Molning. Farfar. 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 Kanin. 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 På. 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 Aldrig. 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 Hoppas. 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 Simma. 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 Brorsan. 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 Sylt. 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 Lära sig. Lära sig. Lära sig. Lära sig. Prata. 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 Farfar. Farfar. Kanin. Kanin. På. På.
Aldrig. Aldrig. Hoppas. Hoppas. Simma. Simma. Brorsan. Brorsan. Sylt. Sylt. Lära sig. Lära sig. Prata. Prata. Gryta. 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 Go. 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 Tycka om. Tycka om. Tycka om. Tycka om. Låg. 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 Komma. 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 Lång. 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 Fram tills. Fram tills. Fram tills. Fram tills. Kock. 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 Kanske. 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 Se. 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 Gryta. Gryta. Gå. Gå. Tycka om. Tycka om. Låg. Låg. Komma. Komma. Lång. Lång. Fram tills. Fram tills. Kock. Kock. Kanske. Kanske. Se. Se. Innan.
Innan. Innan. Innan. Betala. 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 Sur. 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 Start. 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 Tala. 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 Gråta. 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 Ha sönder. Ha sönder. Ha sönder. Ha sönder. Ha på sig. Ha på sig. Ha på sig. Ha på sig. Björn. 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 Växa. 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 Innan. Innan. Betala. Betala. Sur. Sur. Start. Start. Tala. Tala. Gråta. Gråta. Ha sönder. Ha sönder. Ha på sig. Ha på sig. Björn. Björn. Växa. Växa. Studerande. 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 Räv. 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 Bra. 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 Röd. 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 Röd.
Fattig. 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 Besök. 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 Får. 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 Rör. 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 Beröm. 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 Varm. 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 Studerande. Studerande. Räv. Räv. Bra. Bra. Röd. Röd. Fattig. Fattig. Besök. Besök. Får. Får. Rör. Rör. Beröm. Beröm. Varm. Varm. Brun. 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 Häst. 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 Fånga. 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 Håll. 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 Polis. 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 Fot. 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 Dörr. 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 Ägg. Ägg. Ägg.
Ägg. Trevlig. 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 Hungrig. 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 Brun. Brun. Häst. Häst. Fånga. Fånga. Håll. Håll. Polis. Polis. Fot. Fot. Dörr. Dörr. Ägg. Ägg. Trevlig. Trevlig. Hungrig. Hungrig. Ljuv. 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 Kök. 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 Kniv. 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 Baseball. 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 Djur. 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 Arm. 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 Smutsig. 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 Hata. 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 Mage. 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 Axel. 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 Ljuv. Ljuv. Kök. Kök. Kniv. Kniv.
baseball, baseball, djur, djur, arm, arm, smutsig, smutsig, hata, hata, mage, mage, axel, axel, katt, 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 snabbt, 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 mun, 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 mycket, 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 döda, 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 orm, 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 sitta, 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 kropp, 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 uppsättning, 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 smörgås, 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 katt, katt, snabbt, snabbt, mun, mun, mycket, mycket, döda, döda, orm, orm, sitta, sitta, kropp, kropp, uppsättning, uppsättning, smörgås, smörgås, stövlar,
Stövlar. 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 Farbror. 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 Klocka. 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 Tand. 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 Blomma. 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 Armbåge. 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 Mus. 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 Anka. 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 I. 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 Tärningar. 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 Stövlar. Stövlar. Farbror. Farbror. Klocka. Klocka. Tand. Tand. Blomma. Blomma. Armbåge. Armbåge. Mus. Mus. Anka. Anka. I. I. Tärningar. Tärningar. Räkna. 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 Växla. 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 Dröm. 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 Hjälp. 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 Hjälp.
Dotter. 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 Hacka. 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 Leende. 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 Middag. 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 Fisk. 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 Fläsk. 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 Räkna. Räkna. Växla. Växla. Dröm. Dröm. Hjälp. Hjälp. Dotter. Dotter. Hacka. Hacka. Leende. Leende. Middag. Middag. Fisk. Fisk. Fläsk. Fläsk.